har byggt ihop en väldigt bra grupp också. Att en grupp som verkligen trivs med varandra. Man inser att de tog ett ganska roligt eller intressant beslut här inför när de skulle välja var de skulle bo i Argentina. För de, till skillnad från många andra lag, bor ju betydligt mycket mindre lyxigt. De bor på väldigt liksom väldigt spartanskt vanligt ställe så att säga, och inkvarterade där i helt vanliga rum. Av den enda anledningen att de valde stället var bäst lämpat för att de skulle få grilla asado-kött ute på gården tillsammans. Och det tycker jag är väldigt fint, för det var väldigt viktigt för dem att de har importerat rätt kött och att de har liksom sina asado-kock med så de kan få göra sina grillkvällar och sånt och bygga det här laget. Jag tycker de verkligen har lyckats med att bygga ett lag.